God morgon och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Vad härligt. Vad är klockan? Klockan är 6:30 den 13 mars. Det betyder att det är fredag. Jag och barnen är vakna. Och vi är mitt i den här corona... Inte hysterin, men... ovetskapen. Hur mycket kommer samhället stängas ner? Kommer det bli karantän? Måste vi köpa... Vad ska vi köpa, Bonnie? Fredagsmys för 3 veckor framöver. Ifall att... Jag vet inte. Idag är i alla fall skolor öppna. Allting är som vanligt. Det som händer är att... Ja, förutom att vi ska vakna och vi ska äta frukost nu och sådär... vi ska åka och handla och bunkra lite. Eller betyder jag ska. Så att, vill ni se mina listor? Nu är det lite mörkt här, jag ska tända. Här har jag inventerat frysen och vad vi har. Här var det då Bonnie har lagt till lite. Vi har skrivit vad vi behöver bakom det här kluddet. Vi tänker så här. Om vi blir sjuka så ska vi klara oss 2 veckor utan att behöva gå ut. Och utan att behöva fråga om hjälp. Det betyder mat, torrvaror, kylvaror... Men, och vissa kylvaror, vad kan vi stoppa i frysen som mjölk och ta fram vart det efter? Toapapper, blöjor, Alvedon, Ipren. Om Bonnie blir sjuk, alltså en kraftig förkylning, då kommer inte hon vilja äta vad som helst. Då måste vi ha glass, goda drickor som såna här små tetra. Så, vi har lagt en beställning på mathem.se. Men det var 5 dagars leveranstid. Det brukar kunna komma dagen efter. Så vi får en hel del på måndag. Men så finns det vissa saker som också är slut där såklart. För folk hoppar torget som galningar och mjöl och toapapper och sådär. Så att det är det jag ska... Och i ärlighetens namn så vissa saker där är... Det är lite dyrare där, men vissa saker blir så här att det är ganska stor skillnad. Så därför ska jag då... åka till affären och köpa vissa saker som jag vet att de inte kan leverera på måndag, till exempel. Och sen då, den här kameralinshistorien är att jag kommer behålla det här tjocka, nu har jag det här längre, vad ska man säga, alltså det större objektivet på. Jag kommer behålla det och så har vi kommit överens om att jag började inventera mina förråd och hittade... Gud, nu är ni ju så tunga så jag kan inte... Ska visa lite snabbt. Jag hittade ett Nikon-objektiv. Ett fast Nikon-objektiv som jag köpte för många, många år sedan i New York. När jag fotade med en systemkamera Nikon. Och det här använder inte jag längre för den systemkameran är... Alltså huset funkar men den är väldigt gammal. Displayen är väldigt liten. Så att då byter vi. Ett mot ett. De får det här och jag får det där. Det som ni ser mig genom nu. Så förhoppningsvis har jag tid att åka in och byta det idag. We got love that we'll never need to hide. Love will always rise above. Whatever comes, we will be just fine. If I am your... Hej, nu har det passerat lite tid. Ska jag så här också? Så, klockan är 12. Det som har hänt sen sist är att jag gick en sväng till Willys. För vi orkade inte åka till City Gross och det var för bråttom och Patrice skulle till jobbet och sådär. Så tanken är, nu är klockan 12, nu måste jag äta mat. Sasha är vaken. Här är Sasha. Hej Sasha. Sasha. Hej! Hej hjärtat! En tokig!
Har du din den här pipleksaken här? Den är svårt att pipa själv. Eller hur? Klockan är 11:15, så det är inte så mycket tid som har gått. Jag sitter och äter äggmackor. Och Sasha är här på golvet. Nu, den här kamerahistorien då. Nu ska vi avsluta den. För det jag också hunnit göra här, jag hann inte filma, är att åka in till stan till kameradoktorn och byta mitt fasta objektiv, jag tror jag visade det i förra vloggen, mot det här zoombara objektivet. Jag hoppas att det här också ger lite bättre bild, eller jag tror att det släpper in lite mer ljus, jag är ingen expert. Hur ser det gott ut? Nu är det gott. Hon är så intresserad av mat. Ska du smaka lite smör här då? Här är smält smör. Ja, det är gott. Whatever comes, we will be just fine. If I am yours and you are mine, take my hand and let's fly away to another galaxy. Hold me close, I want to feel your love. Together we are free. Just be with me. Just be with me. Just be. Hejsan, hejsan. Nu är klockan strax 2 här. Och jag var tvungen att väcka Sasha som ni såg. För att strax ska vi ju gå och hämta Bonnie och då ska hon ligga i vagnen igen så att det inte bara blir... Att hon blir ledsen över det. Det där är nytt att hon räcker ut tungan. Eller hur? Tycker du tungan? Vad tycker ni om bilden då på objektivet? Känns det bra? Bra kvalle? Är det bra, Kalle? Hej, nu är klockan 4 och vi har kommit hem för vi har hämtat upp Bonnie! Ja, kolla vad vi hittade i affären. Du har fått en ny bok, Bonnie. Med Let It Go. Med snö, man kan känna så här. Snöstjärnan. Och sen en till bok och här finns det klistermärken. Så det ska vi göra nu. Jag ska hjälpa dig. Du får med klistermärken. Tycker du om snögubben? Ja. Kista. Ja. Det står. We got love that will never need to hide. Love will always rise above. Whatever comes, we will be just fine. If I am yours and you are mine. Så, ytterligare lite tid har hunnit passera. Klockan är 5:20, så att nu ska vi laga mat. Och det blir tacos. Blir det. Så, nu ska vi äta middag, fredagsmiddag. We got love that we'll never need to hide. Love will always rise above. Whatever comes, we will be just fine. If I am yours and you are mine. Take my hand and... Sasha har badat redan. Oj, hjälp. Så hon är ren. Håret är fluffigt och fint. Trots att vi badar i barnolja. Och sen så badar Bonnie i karet. Får du plats, du? Oj, ja, det är lite litet. Hon övergick faktiskt till att ha duschat en längre period. Men sen när Sasha har börjat bada i baljan igen så vill hon också gärna bada. Så att det går ju bra. Det är inget fel med det. Jag tror det händer liksom inte så mycket mer här nu. Så att
Kolla, hon börjar dra upp rumpan. Det blir nog lite krypande för den här tjejen. Det är roligt. Ja, nej, precis. Jag tror inte det händer någonting så här specifikt med ikväll. Så att jag kanske slänger in lite bilder här efteråt. Och sen så hörs vi nog imorgon. Så vi ses. Klockan är 6:15 och vi har varit vakna en halvtimme redan. Ja. Så är det. Vi har varit vakna en liten stund. TVn är på. Vi tittar på tomten mitt här i mars. Vi brukar ju äta vid 7, men vi får väl äta om en kvart, en halvtimme. För att man blir så kall och hungrig, tycker jag, på morgonen. Igår när jag stängde av kameran, jag tror det var sista vid matbordet där, va? Så en av de få kvällar där Bonnie inte ville sova. Så det var inte så farligt. Hon gick och la sig 7:30, så la vi henne, eller jag henne som vanligt. Men sen så slutade det med att hon gick och la sig 8:45 med den nya boken i sängen. Den här. Oj. Den här. Så den kramade hon hårt. Det var nog för spännande med den nya boken som vi läste. Den är lite avancerad i texten, men hon bryr sig inte. Whatever comes, we will be just fine. If I'm yours and you are mine, take my hand and let's fly away to another galaxy. Hold me close, I want to feel your love. Together we are free. Just be with me. Just be with me. Just be with me. Now we're one with the sun over our heads, and at night we'll be the stars. We can go any place that we want to. I don't care if that's too far. Take my hand and let's fly away to another galaxy. Oj, fan upp där. Sorry. Ja, klockan är ungefär 9, tror jag. Och vi tittar på ankorna. Eller gräsänderna, tror jag det var. Helt korrekt. Ja, soligt och fint, lite kallt, ut och cyklar. Ingen coronahysteri. Hallå, nu är vi hemma. Ja, vi var ju ute där. Och klockan är, nu har jag inte kollat, men den är säkert 11:30. Typ. Och vi har ätit lite lunch. Så strax ska Bonnie sova. Och Bonnie ska sova, Sasha är vaken. Och jag tänker att jag ska börja rensa ut garderoben. Inget jätteprojekt, det är bara ut med allt som jag inte har använt det senaste året, skulle jag nog säga. För det kommer liksom inte, jag kommer inte använda det. Det är bara att inse. Ja, så.
Ja, snacka om fail. Det enda som har hänt är att det blivit ett hyllplan ledigt. Och att jag har en stor hög med kläder på golvet som jag inte vet vad jag ska göra med. Jag såg framför mig hur jag liksom kunde få allting här helt liksom borta. Men här uppe har vi såna här dynor till vagnar och det där är Patricios, det där är mitt. Och det där var mitt där den är tom. Och så lakan och grejer. Och så lite andra så här sportkläder. Alltså nu vet jag inte, nu måste jag fundera på hur vi ska göra. Om jag ska bara vika tillbaka allting. Vad gör du? Vad gör du? Hola. ¿Qué haces? ¿Qué haces? Hallå hörni, klockan är 2. Det blåser lite, så jag vet inte om ni hör, mig. Jag har gömt mig här på en inte så trafikerad plats. Jag har varit på gymmet utan barn. Patricio tog dem och gick till djuraffären typ. Skulle köpa några växtkjosan till någon fisk. Så att jag körde styrkepass, det var ganska fullt på gymmet, full kommers. Små judo, mudo, barn och allt möjligt. Och folk från SAT såg jag, man ser att de kommer med mössa, tatueringar. Man ser, de är liksom kittade. Det är satsmänniskor. Ja. Så att nu ska jag gå och ta en liten kik på Willys och se om det finns någonting kvar att köpa. Hej! Klockan är 2:20. Jag har kommit hem från gymmet. Jag vet inte om ni hörde vad jag sa. Där när jag stod där på en sidogata typ. Men jag har alltså varit på gymmet. Det gick bra. Det var inte proppfullt var det inte, men det var mycket mer folk än vad jag tidigare har tyckt att det brukar vara på lördagar. Nu får ni vara där. Jag ska äta en avokado, köpte jag. På Willys så, ja, folk var lugna. Pastahyllan var påfylld. Det fanns toapapper. Riset däremot var lite skralt. Svämma över av grönsaker och frukt och sådär. Hur som haver. Nu ska jag duscha. Innan familjen kommer hem. Hej, nu har tjejerna kommit hem. Och Patricia också såklart. Nu har jag lite så här plocka ihop, eller plocka upp. Städa upp race. Jag stängde in mig i badrummet för de spelar musik där ute. Och det får inte vara musik med copyright i sina videos. Då blir man typ blockad nu för tiden. Och det vill jag inte göra så här tidigt i karriären, va? Så att ni får följa med här nu. Alltså det är typ för er 5 sekunder plock kanske, 10. När vi försöker få lite ordning här i hemmet. Jag kan ju börja med att ställa in den här tvättmedelsgrunkan. Lägga i så. Ställa in tandkräm. Så, då kör vi. Whatever comes, we will be just fine. If I'm yours and you are mine. Take my hand and let's fly away to another galaxy. Hold me close, I want to feel your love. Together we are free. Just me. Ja, nu sitter vi här med diverse paletter och grejer. Och det jag ska göra är att vi har såna här vanliga kallplattepärlor i en påse här. Ni ser.
Jag tycker det här är så oinspirerande när det bara är virvar. Så jag rensade en sån här sorterare som jag hade med paljetter. Och tanken nu är att jag ska sortera det här. I den här. Wish me luck. Lägg dem i samma där. Lägg dem i samma. Nej, inte där. Där har jag sorterat. Ser du, det är bara svarta där. Lägg inte där då. Det är bara svarta där i. Okay, nu hjälper Bonnie till. Och sorterar färgordning. Hur tänker du när du lägger i facken, Bonnie? Blir det bra? Ja, jag tror vi ses om ett tag. Det här kommer ta tid. God morgon! Oj, sina... Vad är det här? Så, god morgon! Klockan är 10:07 och det är söndag. Solen skiner. Barnen är vakna, jag är vaken. Jag ska plocka ur diskmaskinen och sen göra frukost. Let's go! Hallå! Klockan är 9:10 denna ädla söndagmorgon. Solen skiner fortfarande. Sköldpaddorna har fått mat. Ena barnet sover. Bonnie borstar tänderna på Sashas leksak. Blir det bra? Borsta, borsta tänderna. Borsta, borsta tänderna. Så ser ni, nu ska vi äta lite... Ja, klockan är 9. Vi äter lite mellanmål. Eller hur? Bonnie äter kex. Sasha smakar banan. Bonnie smakar banan. Ska du också smaka banan? Ska bara se om hon får in där i munnen. Hon spottar ut, hör du. Varsågod. Så ja, nu fick du in det. Jag känner så här att jag har lust att exekvera. Jag har lust att, och det finns ju massor att göra. En sån här lite större aktivitet som egentligen inte alls är komplex är att vi måste måla klart våra golvlister. Det har gått 1,5 år sedan vi flyttade in. Och de är fortfarande inte målade. Det har, Så det är en sån här... Vi började måla... Men så av någon anledning så avslutade vi. Då. Vi äter banan. Men det är någonting till exempel, det borde göras. Hallå där, nu är klockan 12. Vi har ätit lunch. Bonnie vill inte sova. Hon brukar sova. Ska du gå till sängen? Nej, får sova här då. Sänk lite. Så. Ja, så om vi sover i soffan. Jag vet inte om det bara... Hon är väldigt lätt. Hon har lätt för att somna och allt sånt där. Men så när det händer någonting sånt här, att ni inte vill sova, då tänker jag... Att hon inte mår bra. Hon har
hon har hostat någon gång, låter som att hon är lite täppt, så kanske att de börjar bli förkyld eller jag vet inte. Nu ska jag ta hand om tvättmaskinen. Ah. Tokigt. Om och om igen. Men det är... Nej. Attans. De hade spaghetti och kött för sås i förskolan i fredags. Och hela tröjan varit helt orange. Och jag har lagt den i två vattenbad med galltvål. Men, och tvättat två gånger. Men det går inte... Ja, ni ser, nu är det min här. Helt orange. Men... det var ju tokigt. Men det här var... Det finns en anledning till varför man inte har nya kläder på förskolan. Har ni något tips... Så kan ni ju se till hur jag ska få bort köttfärssåsfläckarna. Annars får den kasseras. Den här tröjan har vi köpt begagnad. Här i området köpte jag ett litet paket med fräscha men använda kläder. Så att... Men ändå. Den är ju fortfarande hel liksom och i väldigt bra skick. Så det var ju tokigt att slänga den. Ja, den får torka och se om jag kan komma på något bättre sätt att få bort fläcken. Så, dutteri, här kommer Selma selleri. Hej, tjena. Gud, alltså vi har helt varit instängda i en kokong och så kommer man ut så är det helt fantastiskt väder. Soligt, varmt och skönt. Så nu tar vi en liten extra promenad här. En liten, vad säger man, en liten loop. Whatever comes, we will be just fine. If I'm yours and you are mine. Take my hand and nu är vi på sluttampen på promenaden här. Och det är nästan klockan 4 så vi ska in och laga middag. Som sagt, vi är hemkomna nu från promenaden. Klockan är 4:15. Bonnie har tagit en dusch här precis. För... Okej, ta det här då. Här, titta. För... det behövdes, helt enkelt. Oj, det räcker. Så, ska bara klä på henne. Borsta håret och sådär. Sen tror jag Sasha är hungrig. Och sen ska vi laga mat. Det var jätteskönt väder ute. Alltså, det var verkligen... Wow, vad som kommer ut, vad jag har. Är det så här fint? Det förstod vi inte. Att det var så vindstilla och varmt och skönt. Så, det räcker nu. Nu har vi tagit allt som behövs. Love that will never need to hide. Love will always rise above.